Hej vloggen, vi startar rummet är lördag. Befinner mig på Arlanda flygplats, är på väg till Minsk. Kommer att träffa under närmaste 3-4 dagar mycket, mycket folk. Varför ska jag åka till Minsk? Först och främst S053. Vi har en studie pågående som kommer att avslutas till slutet av augusti. Den här studien, resultatet av den här studien kommer att hjälpa oss under Scientific Advising Meeting till slutet av året som kommer vi att ha med EMA. Sen resultatet av den här studien kommer att förstärka våra händer när vi förhandlar med potentiella samarbetspartner. Sen också vi har Belopinien-projekt. Så vi kommer att... Sen vi har också Belopinien-projekt, så vi kommer att outsourca hel del av utvecklingen till Vitryssland för att spara både tid och pengar. Sen vi kommer också att diskutera med våra vitryska kollegor hur kommer vi att sälja Temodex. Inte bara sälja Temodex på vissa marknader, men att sälja på mest effektivt sätt både för Double Bond Pharmaceutical eller för Draxon och för våra vitryska kollegor. Nästa grej, jag kommer också träffa läkare som använder Temodex nu, så det är alltid intressant att diskutera med dem vilken potential har det här produkt. Jag vill tacka speciellt till Wartman för att han har den förmåga att systematisera allt arbete som vi har i Double Bond Pharmaceutical och presentera den mycket, mycket kortfattat på Avanza-formet. Det är uppskattat inte av, bara av Double Bond Pharmaceutical, men som jag förstått alla andra investerare som är aktiva på Avanza-formet. Tack så mycket för förtroende. Vi syns snart. Hej då!